tænde en flaske, explode. Lad dem alene, kan tage det om at kunne en dangløs kvintet, spørg om det ud, kan man få det. Men så kan jeg have, kan banke det igen, det rummer nu præst, den laber eller kvældet, det er gården. Du ikke drømmer selv, kun problemen tæpper det, de vil klemme, det er at du skal det, sætte ikke mener skyldigheter, rettigheter, myndighed, rettsystem, sannolikheten er lite nærmere for meningen med en gen. Men er så god du byter den eller? Sælger sig husvagn eller? Knækker ud sig guldtand, men nogen måske få rummen hende sig kæft. Du kan kalde mig et af for, for at det ikke gjorde som en anden gjorde, men det gjorde som en gjorde for, ursækter om jeg står. Det lover ikke gerne en af for, men tænk vi mig til polisen, men eller den sikker det er ikke en som står. Du sikker det er ikke en som står. Kom som jeg er stadsdelen med det som er problemet. Det rikste bort i det fineste kvarteret. Min pappa havde det samme med bedre end den anden. Nu er hun død, og ligger det uden anden. Nogen måske leve i bygden eller en drøm. Du kan kalde mig et af for, for at jeg ikke gjorde det som en anden. Du kan lade det gjorde som en anden. Jeg kæmper om at stå. Men jeg vil ikke gøre det mere for, men jeg tænker i polisen. Hvor alle andre siger det ikke er som står. Du siger det ikke er som står. Så fri det eller det er ondt. Der knap noget tid at lyssna på din kritik. Inte lykke i, men ganske så lykke i. Så tag til mig en chance og lyssna på min musik med mig. Ta ikke se den ikke komme. Og fred den er av sig, så tag i den ikke komme. Har du sagt så många gånger, så tack men nej tack, jag hittar till utgången. Du kan kalla mig utanför, för att jag inte gjorde som om jag var ute. Men jag gjorde som om du var för, ursäkta om jag står. Men allting var ju bara en dröm. Jag är ju svensk och går före i kön. Till och med mig och var högre lön. Så tillvida att jag inte sitter arbetslös. Jag gillar mot det särskilt kön. Så kan det vara knäppat som du kallar för bön. Men knäppar jag mig kanske den du kallar för trög. För jag fattar ju inte vad du säger än om jag har. Du kan kalla mig utanför. För att jag inte lyckas som om jag gjorde. Men jag gjorde som om jag gjorde folk. Försöka om jag står. För att jag inte lyckas som om jag gjorde. Men jag är inte gärna utanför. Men jag tänkte mig lite på kassan. Vad är det som säger det inte jag som kan stå. มาซื้อเสื้อผ้าอะไรใส่ก็มาที่นี่แวะก็คือไปที่นี่เสร็จไปเที่ยวต่อได้เลยใช่ค่ะที่พัสมอลแห่งนี้มาตากนครนะคะค่ะแล้วพี่เวียล่ะคะไปกับพี่นุ่นครับแท็กทีมมันเรียกว่าไปทะเลเหมือนกันครับไปทะเลนะคะก็จริงๆผมเป็นคนชอบทะเลมากค่ะแล้วก็ที่เมืองไทยมีทะเลสวยๆเยอะนะครับก็อย่างที่บอกถ้ามีโอกาสไปก็ไม่ต้องไปซื้อของหรือว่าเครื่องดื่มหรือขนมอะไรเงี้ยต้องแวะมาซื้อที่นี่ก็ได้ลืมแว่นกันแดดก็แวะมาซื้อที่นี่ได้มีครบนะคะก็พูดครบกันแล้วนะครับยังไม่ครบยังมีเยอะ
เผื่อระหว่างทางหิวก็มาแวะกินร้านอาหารที่นี่ก็มีเยอะครับผมนะครับผมไปทะเลเมืองเทพเมืองไทยสวยเหมือนที่พี่เวียพูดนะครับแล้วก็เที่ยวเมืองไทยเงินเราก็จะได้ไม่ไหลออกไปต่างประเทศก็ช่วยเหลือกันช่วยกันใช้เงินกันอยู่ในประเทศนี่แหละครับผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับพูดกันหมดละได้ยินแบบนี้แล้วทุกคนก็อย่าลืมแวะมาที่ Plus Mall นะคะเหมือนกับดาราทั้งหล่อทั้งสวยมาในวันนี้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะคุณนุ่นวรนุชนะคะคุณกายรัชนนท์แล้วก็คุณเมย์สุกลวรรณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณค่ะค่ะและนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆกับของเราในวันนี้นะคะ Wonder Summer Plus Mall ค่ะ